Alltså jag är väldigt förtjust i själva görandet. Jag gillar ju att ha fingrarna i, liksom, eller göra så. Det var ju glas också på skolan, men det tycker jag inte alls om, för det kan man inte ta på. Det är liksom för långt bort på något vis och så lite för snyggt. Jag tror att en del av att lära sig att bli konstnär, eller åtminstone för min del, är att fånga de där bilderna som man har. Eller översätta känslorna till bilder och sen få tag i dem. Och sen kunna uttrycka dem på riktigt. Och, alltså det där är så himla roligt. Så jag tror att mycket vad som driver mig till att göra konst är lusten. Den heter Sensibility och jag ville göra som spröt, känslospröt kanske. Någonting som, och också de här två delarna så att de nästan når varandra men inte riktigt. Att det skulle vara en sån här, någon spänning mellan dem där. Jag tyckte också om den här färgen, att det är lite hud. Skulpturen och keramiken är också sådär att man, det krävs lite framförhållning. Det går inte att göra sista veckan. För det måste torka, det måste brännas. Det måste, alltså att det fungerar inte att göra i sista sekunden. Man måste ha god framförhållning för att få till det. Jag tror att om människor känner något, att de ser på dem och så känns det. Inte att man behöver berätta vad man ser eller vad du föreställer eller vad tycker, men att jag kände någonting. Liksom. Och just att jag tycker om också kontrasten mellan hårt och mjukt, eller att det känns. Man får gärna känna på mina grejer, tycker jag. Gillar du den så ser du något som du har inom dig. Liksom. Sen är det ju många som tycker de är fula och äckliga, men det är helt okej, för att det kan de ju vara. Liksom. Jag känner att jag var trött på det där lite präktiga och ordentliga. Liksom. Så då gjorde jag lerskulpturer där man bara lägger på lera. Och jag gjorde dem jävligt snabbt. För jag vill ha lite expressivt, lite hårdrock i det på något vis. Just nu är en sån här period när jag har avslutat en grej och så ska jag snart liksom... Det är den roligaste perioden faktiskt. När det någonstans burrar i huvudet om vad som snart ska komma ut. Det är faktiskt jättespännande. Då tror jag att det kommer bli jättebra. Det går inte att göra konst på... någon kväll i veckan. Liksom. Då hinner man bara upprepa sig själv, för man hinner aldrig hitta något nytt. Så att det tar tid. Och utvecklingsstödet gav ju tid.